Läsläxa och diktamen vecka 11 på förmiddagen. På förmiddagen. Hon räknar. Hon räknar. 1, 2, 3, 4. De spelar basket. De spelar basket. Hon springer och han hoppar. Hon springer och han hoppar. De duschar. Duschar. De duschar. Hon tvättar sig. Hon tvättar sig. De äter lunch. De äter lunch.